Vilket värde har x i om 2 upphöjt till x är lika med 17 och 17 upphöjt till y är lika med 8? Okej. Det betyder att den här 17 här är den 17 där också. Som motsvarar den. Så istället att jag skulle skriva 17 här nu då, jag kan skriva 2 upphöjt till x istället. Okej? Kanske det är lite svårt att se, men okej då. Och det gör jag så här. 17 är lika med 2 upphöjt till x. Det betyder om jag har 17 upphöjt till y är lika med 8. Då istället att jag skriver 17, jag skriver 2 upphöjt till x där istället. Så är 2 upphöjt till x upphöjt till y är lika med 8. Och 8 är 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2. Det är ju 8. Ser ni inte direkt det så gör ni en, primfaktorisering. Så är 4 multiplicerat med 2. Då har vi 2 multiplicerat med 2. Så alla dessa är primfaktorer. Så 2 gånger 2 gånger 2 är 8. Eller 2 upphöjt till 3. Och det finns en lag som säger så här. A upphöjt till x upphöjt till y. Potenslag. Alltså vad jag menar. Okej. Okay. Så en av potenslagaren säger så här. A upphöjt till x upphöjt till y är samma sak som a upphöjt till x multiplicerat med y. Så vi gör likadant här. Så 2 upphöjt till x multiplicerat med y är lika med 2 upphöjt till 3. Nu har jag båda 2 som är bas. Det betyder att jag för att den här ekvationen ska vara lika, jag måste ha samma exponent också. Det betyder x y måste vara lika med 3. Varför det? Därför att om jag ska sätta in x y som är 3, då har jag exakt lika vänsterled och högerled.